jävlar. Ja, oj. Ni får signalera om jag skriker av ett trumhinder eller någonting. Okej. Okay. Hörs jag bra? Ja. Okej. Okay. Hej och välkomna. Jag heter Ted Winroth. Jag har blivit hitbjuden idag för jag ska prata lite om moralpanik. Jag ska väl kanske göra det mest i kontexten av populärkultur, dataspel och sånt. Och som jag har förstått det så är det framförallt många här som just läser dataspelsdesign. Lite, kan vi se lite händer? Hur många är det som är... Oj, det var inte många. Okej, okay, ja men då så. Det borde det här vara ett ämne som inte bara är intressant, det borde vara relevant också. Men ja, jag får hoppas det är relevant för andra också. Jag tänkte lite bara kort säga vem jag är. Jag heter Teddy som sagt. Jag är 31 år gammal. Jag bor i Umeå. Jag är från Skellefteå kan man säga. Jag är uppvuxen här. Och jag... Min formella bakgrund, mina meriter om vi kallar dem för det, är att jag har en mastersexamen i psykologi från Luleå tekniska universitet. Och jag håller på att avlägga min andra examen. Jag läser i psykologprogrammet vid Umeå universitet. Så att, ja. Om ingenting oförutsett händer så är jag väl psykolog några år kanske. Jag har jobbat som lärare, forskare vid LTU. Jag jobbar som adjunkt vid högskolan i Jönköping. Och jag arbetar inom socialpsykiatrin i Umeå. Så det är lite det formella sådär. Liksom. Det är min bakgrund. Det är väl lite om varför jag har blivit hitbjuden. Men sen finns det ju en annan kanske intressantare sida där. Det är lite mer gammal gamer, gammal spelnörd, gammal spelare. Jag vet inte hur det är mer, men jag är uppvuxen med konsolspel, PC-spel, rollspel. Så det ligger mig varmt om hjärtat. Och jag kan bara fråga lite, jag vet inte här, alla vet vad Nordsken är antar jag. Ja, precis, bra. Jag höll en föreläsning på Nordsken i våras då jag pratade om mycket det jag pratar om idag. Är det någon som möjligtvis har sett den? Den finns på YouTube. Ja, jag såg en, två händer. Du var där, underbart, tack. Okej, ja, för er som inte var där så går det precis lika bra. För vad jag kommer göra idag är att jag kommer prata om saker, som vissa samma saker, men även saker som är relaterade till det jag pratar om. Så att dagens prat kommer vara i ungefär två delar. Jag kommer i en första del i ungefär 20 minuter bara liksom klargöra, är spel farliga? Jag kommer... Ett, bevisa att nej, det är de inte. Och två, jag kommer förklara varför jag vet det. Men sen så kommer den intressanta biten, den riktigt, riktigt stora frågan. Och det är, hur kommer det sig att folk har så fel och inte fattar att de har fel? Och det är där psykologi kommer in. Det är det som är den stora utmaningen. Så. Som jag nämnde förr, jag är uppvuxen med rollspel. Jag är uppvuxen med dataspel. Nu ska vi se, de flesta är ungefär 20 års ålder. Ja. På min tid, när jag var liten, PC-revolutionen hade inte riktigt kommit igång. Men min familj skaffade dator väldigt tidigt. Vi hade Amiga. Är det någon här som är gammal Amiga? Nej, så där, så gammal är jag. Nej, men Amiga var någon slags föregångare till PC. Och sen så kom PC och slog igenom ganska hårt på 90-talet. Och även när jag var riktigt liten, i de här datatidningarna så rasade så här intressanta debatter om att spel var ju så fruktansvärda och de var ju roten till allt det onda och det var ju videovåldet och det var karatesparkarna och det var skräckfilmerna och det var allt möjligt som var ju orsaken till allt det hemska. Så jag vet inte hur det är med er, men jag har fått växa upp med det jag kallar för moralisternas fyra sanningar. Jag är ganska säker på att ni alla har hört dem. Sanning nummer ett: våldet har ökat stadigt sedan 90-talet. Vi lever i en så våldsam värld. Man kan inte ens gå och handla mjölk utan att bli nersparkad av huliganer på stan. Vi lever i den blodigaste av alla tider. 1900-talet var värst. Barn som spelar våldsamma spel blir våldsamma. Och nu min favorit. För mycket fantasilekar gör att man tappar förmågan att skilja på verklighet och fantasi. Vi alla har hört de här nu. Ja. Och det är nästan som ett mantra det här.
Man får ju det här i modersmjölken i princip. Man får det här budskapet tapetserat på väggarna. Men bara för att någonting sägs många gånger så behöver det inte vara sant. Och det, vi ska titta lite på det här. Och vi börjar med det första. Våldet ökar sedan 90-talet. Falskt. Sanning nummer två. Falsk. Barn som spelar våldsamma spel blir våldsamma. Saknar bevis. Jag kan inte bevisa att det inte är så. Men problemet är det här. Det är den som påstår någonting som har bevisbördan. Det är den som påstår att barn blir våldsamma av spel. Det är den som måste bevisa att det föreligger. Och några sådana giltiga bevis, nej. Så det saknar bevis, som jag skulle säga. Och det sista påståendet, för mycket fantasilekar gör att man tappar förmågan att skilja på fantasi och verklighet, saknar bevis. Som jag nämnde tidigare, jag kommer ge er ett koncentrat av min förra föreläsning. För er som inte har sett den, och om ni vill gräva lite djupare i det jag pratar om, så gå in på YouTube, sök på mitt namn. Det finns en föreläsning där och då kan jag verkligen harva detaljer. Men det jag gör nu är att jag kommer så att säga måla med en bred pensel, för jag anser att jag har viktigare saker att prata om. Om vi tittar på våldsbrott i Sverige. När det gäller statistik och när det gäller juridik och när det gäller kriminologi så är svenskar analfabeter i princip. Alltså juridiska, statistiska analfabeter. Det är sorgligt men sant. När det gäller våldsbrott och kriminalstatistik så är det så här att du måste alltid beräkna statistiken i relativa tal. Man kan säga så här, ja visst, det har blivit våldsammare i Sverige, jo, men det har blivit fler svenskar i Sverige. Så det är inte så konstigt att det blir mer slagsmål om vi går från 4 miljoner till 9 miljoner på 100 år. Så att det man måste prata i relativa tal, vi måste alltså balansera förekomsten med befolkningsmängden, för annars är det inte meningsfullt. Och gör man det så får man ganska intressant data, och jag vill också bara tillägga att det här är inga hokus pokus siffror från Aftonbladet, utan det här har tagit från det här kommer från Brottsförebyggande rådet och jag har tagit från Leif G.W. Persson, så jag hoppas att mina källor är godkända. Anmälda våldsbrott i Sverige ökade under 60-talet och det ökade fram till och med 90-talet. Men när 90-talet började så stagnerade siffrorna och det har stått stilla. Det har legat stadigt sedan dess. Och då säger folk, men jag har sett på Efterlyst. Jag har läst i Aftonbladet. Ja, men du får inte hela bilden. Du får inte ett perspektiv när du gör det. Det är en fruktansvärt dålig källa. Morden har legat stadigt i Sverige sedan 70-talet. Vi har ungefär 100 mord om året i Sverige. Ungefär. Hälften av dem är knivmord, ungefär. Om vi balanserar det med befolkningsökningen, att vi har blivit många, många fler svenskar sedan 70-talet, så har faktiskt det dödliga våldet i Sverige minskat. Starka indicier pekar på att människor har lägre tolerans för våld och är mer anmälningsbenägna idag. Jag vet inte hur det var för er, men jag kan säga att när jag var liten, det blev ett bråk på skolgården. Då kunde jag, och jag har hört det med egna öron, hur lärare och rektorer sa, jaja, pojkar, låt dem göra upp. Let them fight it out. Idag, anmälan direkt. Samtal hem till föräldrarna direkt. Så våldstoleransen i samhället verkar ha rasat. Man gör också den här typen av undersökningar att man skickar ut enkäter till stort antal människor. Så frågar man dem, har du någonsin varit utsatt för? Har du någonsin varit med om? Och så frågar man dem, anmälde du? Och då har man upptäckt att anmälningstendensen ökar rejält. Människor anmäler mycket mer idag. Så att, som jag påpekar, det här är alltså den officiella statistiken. Det finns alltid ett mörkertal. Men om anmälningstendensen har ökat kraftigt så är det ett väldigt starkt indicium på att i själva verket har som våldet minskat rejält. Mörkertalet har som minskat. Så med det här kan vi konstatera, den moraliska sanningen nummer ett, den stämmer inte. Det är fel. Det är inte så att det blir våldsammare och hemskare. Det är inte så. Punkt. Om vi tar 1900-talet då. Då skriker ju folk, va? Det måste ha varit det blodigaste. Hitler. Stalin.
man säga att 1900-talet inte var det våldsammaste århundradet? Jo, mycket enkelt. Det är samma resonemang. Vi måste beräkna storleken på krigen i den relativa mängden. Så då har jag valt ut några krig för skojs skull. Vi börjar med Lushanrevolten på 900-talet. Vet ni vad det var? Ja, det är lite min poäng också. Att generellt är det så att vi inte bara kriminologiska analfabeter, vi är också historieanalfabeter. Inte fan har vi koll på vad Lushanrevolten var på 900-talet. Men det roliga är att Lushanrevolten, om vi bara tar det som ett exempel, den kostade alltså 36 miljoner människor livet. Men det var på 900-talet. Om vi gör lite skumt tankeexperiment. Om ni tänker er det här kriget idag. Hur stort tror ni kriget har varit då? Förstår ni? Alltså om vi valde proportionerna. Svaret är 429 miljoner människor. Så att, och Lushanrevolten var ett av de absolut blodigaste krigen vi har haft i världshistorien. I relativa tal. Måste komma ihåg det. Mongolerna på 1200-talet hade ihjäl ungefär 40 miljoner människor. Det hade alltså idag motsvarat 278 miljoner människor. Ming-dynastin på 1600-talet, 25 miljoner människor. Det motsvarar 112 miljoner människor. Och om vi slänger ihop det här med första och andra världskriget så motsvarar det alltså 70 miljoner människor. Jag säger inte att andra världskriget var småpotatis. Det var ett imponerande krig. Men i en historisk kontext så var faktiskt inte andra världskriget så där jättehemskt. Det fanns ett antal krig som var betydligt värre. Så det är också en sån här grej att, så att säga, historielösheten gör att vi minns fel. Det är inte så att 1900-talet var det blodigaste. Och faktiskt, efter 50-talet, efter andra världskriget, så var 1900-talet ett väldigt, väldigt schysst århundrade. Visst, vi hade Rwanda och Vietnam och Östtimor och liknande, men det var väldigt, väldigt snällt århundrade faktiskt, efter den senare hälften. Sen har vi en annan mycket intressant förändring, och det är det här. Alltså, den generella attityden till dödsstraff, djurplågeri, offentlig stympning. Och man, jag slår vad om att det är säkert alla här som kanske haft någon historielärare någon gång som tycker det är jättekul att ta fram gamla historiska texter och läsa om någon sån här fullständigt horribel avrättning från 1600-talet eller liknande. Jag antar det. Och tittar man i de historiska källorna, man hittar fullständiga mardrömsgrejer. En av mina favoriter, den här bilden till vänster, det var, jag kan inte svära på om det var Maya, indianer eller azteker, men det var, tack så jättemycket, det var azteker. Det var alltså azteker som skulle inviga tempel, så de linade upp 20 000 krigsfångar och sprättade upp dem bara för att inviga templet. Tänk er löpsedlarna idag om något tempel bara, grand opening, 20 000 pers. Nej, alltså, sådana här saker som faktiskt var helt okej en gång i tiden, det finns inte ens på kartan längre. Så det sker vad man kallar för en civiliseringsprocess. Vi är en mycket mer civiliserad art idag än vad vi var då. Visst, vi är fortfarande ganska duktigt barbariska, men det är mycket bättre nu än vad det var förr. Hur många har sett filmen Clockwork Orange? Ja, bra. Jag tog just den här bilden för att det vi kom in på nu, det där påståendet om att för mycket fantasilekar gör att man tappar verklighetsuppfattningen. Efter kalla kriget så initierade amerikanska armén ett forskningsprojekt som heter MK Ultra. Amerikanerna hade fått för sig att kommunisterna hade på något vis lärt sig magisk hjärntvättning. Och de var livrädda för att deras hjärntvättningstekniker var så bra så att de skulle i princip kunna ta över världen. Så de körde igång sitt projekt som heter MK Ultra, pumpade in astronomiska mängder pengar i det här. De hade fantastiskt duktiga läkare, psykiatriker, forskare, psykologer. Och vad de försökte göra var att de försökte, alltså, för att uttrycka det enkelt, de försökte göra människor till viljelösa zombies som dödade på kommando, för att uttrycka det enkelt. Man gjorde alltså mängder av brutal forskning för att se om man kunde helt enkelt få människor att tappa verklighetsuppfattningen. En term som kallas för manchurianska kandidater. Clockwork Orange-filmen blev inspirationskälla
åt en forskare som heter Thomas Narut, jag kan inte lova hur det uttalas. Och vad Dr. Narut gjorde var att han tog filmen som inspirationskälla och gjorde filmexperimentet på riktigt. Nämligen att man spänner fast folk så att de inte kan stänga ögonen, och så tvingar man dem att titta på den mest jävla horribla filmer som finns i timmar. Och Dr. Narut, han ville göra det för han ville se. För problemet man hade på den här tiden var att man hade väldigt mycket soldater som inte ville döda på kommando. Under andra världskriget så upptäckte man att det var jättemycket soldater som med flit missade sina offer. Och det här funkar inte rent militärpsykologiskt. Så man försökte hitta program för att göra soldaterna till kallblodiga mördare. Och då trodde man att det här skulle vara ett system. Att om man liksom bombade nervsystemet med horribla filmer så skulle man avtrubba människor så att de blev liksom, ja, benägna mördare. Och hela MK-Ultra-projektet, alla de hundratals forskningsprojekt som gick ut på att försöka bryta ner människors verklighetsuppfattning, alla de forskningsprojekten resulterade i noll. Ingenting. Det var bara ett gigantiskt forskningsfiasko. Det gick inte att bryta ner människors verklighetsuppfattning. Okej, du kan trippa dem fulla med LSD. Du kan svälta dem så att de hallucinerar. Du kan beröva dem sömn så att de efter några dygn börjar hallucinera. Men du kan inte bryta ner människors verklighetsuppfattning med att sitta och titta på film eller spela spel. Det går inte. Och jag blir helt fascinerad av det här. För att här är det människor som påstår att spelindustrin klarar av det. Spelindustrin klarar av att bryta ner människors verklighetsuppfattning. Men inte MK-Ultra, inte CIA. Det gick inte. Nej, jag köper inte det här. Det finns inget som helst stöd för att man tappar verklighetsuppfattning av mycket spel. Det gör det inte. Sen ytterligare en intressant sak. Spelen är fruktansvärt populära. Om någon hade kommit till mig när jag var 15 år gammal och sagt: Teddy, om 15 år kommer man titta på livesändningar från Dreamhack. Då skulle jag sagt, yeah right, säkert. Men spelen är så vansinnigt populära idag att vi har livesändningar på SVT från Dreamhack. Och om nu spelen är så farliga, hur kommer det sig att samhället bara blir mindre våldsamt samtidigt som spelen blir populärare? Nej, det går inte ihop. Jag kom fram till att det tar ungefär 2 dagars seriöst arbete på ett universitetsbibliotek för att genomskåda moralisternas 4 sanningar. Moralisterna var ofta mycket dåligt pålästa eller insatta i det de uttalade sig om. Moralisterna ansåg sig själva vara mycket insatta och pålästa i det de pratade om. De var experter. De hade minsann läst i Aftonbladet. Fakta som talar emot moralisterna hade funnits hela tiden. Det här är inga forskningsresultat som har kommit de senaste 3 åren. Eller något. Det här har funnits länge. Alltså, statistiken har funnits hela tiden. Det här är ingenting revolutionerande så. Kvar hade jag en viktig forskningsfråga. Varför förstår inte moralisterna att de är ute och cyklar? Men att det är en sak av fel. Jag har fel, tyvärr. Och kan inte förstå det ibland. Men jag är inte substanslös. Moralisterna, de har inte ens fel. De har tagit det de påstår ur luften. De har inte ens fel, de är substanslösa. De har absolut ingenting att komma med. Och det är värre än att ha fel. Fel, det kan hända den bästa. Substanslös, det kräver nog tyvärr lite idioti. Och när det nu jag liksom börjar komma in på det jag säger, den riktigt viktiga frågan. Hur kan människor bli så tvärsäkra när de egentligen inte har gjort någon research alls? Hur kan man vara så grundlös? Och då säger folk så här, ja, men det är moralpanik. Ja, men vad är det då? Är det någon som har bra svar? Vad är moralpanik?
precis. Förlåt? Ja, det är dödsknark, en av mina favoritlövsedlar. Ja. Jag tror så här. Att om man slentrianmässigt slänger ur sig fraser som moralpanik, så har man inte en förklaring. Man har en skenförklaring. En så kallad pseudoförklaring. Om jag säger att det är moralpanik. Jag har inte förklarat någonting. Vad är moralpanik då? Och det är lite det jag vill försöka komma in på. Jag påstår inte att jag har ett svar på vad moralpanik är. Men jag vill försöka bena ut vad det är. Debatten borde ha varit död för länge sedan. Rimligtvis. Men den här tv-spelsdebatten rasar ju fortfarande. Jag ska ta och illustrera problemet med debatten med det här exemplet. Om jag frågar er här inne, och svara gärna ärligt nu. Hur många här inne tror att man blir förkyld om man är ute i kallt väder? Precis. Nu är ni förmodligen lite på reserven här nu. Ni har känt på att komma med det här. Men tack så mycket för att ni är ärliga. Det är så här att det har sedan 50-talet varit bevisat att det finns inget samband mellan hypotermi och förkylning. Man blir inte förkyld av kallt väder. Det här har varit känt sedan 50-talet. Är det någon som bryr sig? Är det någon som lyssnar? Nej. Det är ett mantra, precis som man säger att för mycket spel gör att du tappar verklighetsuppfattningen. Så säger man, det är för kallt ute, jag blir för kyl. Det blir inte sant bara för man hör det många gånger. Och nu är det säkert någon där inne som tänker, men, jag har hört. Men, kan det inte vara så att jag var ute en gång och det var jättekallt och jag blev för kyl? Hur förklarar du det? Jo, kan jag förklara jättebra. Det är så här att anledningen varför det är mycket, mycket mer förkylningar på vintern och inte på sommaren, det är för att på vintern så isolerar sig människor mycket, mycket mer med varann i trånga utrymmen. Och då exponeras vi mycket, mycket mer för varandras smittpartiklar än om vi är ute i fria luften. Så där har ni en av många anledningar till varför det är mycket, mycket mer förkylningar på vintern än på sommaren. Det finns ytterligare förklaringar. Man kan prata till exempel om UV-ljus, att virusar trivs i mörkare klimat mycket bättre än ljusa klimat. Men köld, förkylning, nej. Jag ska ta en till bara för att jäklas med er. Hur många här inne tror att man får magsår av stress? Nu är det ingen som räcker upp handen. Magsår och stress är också en sån här kul grej. 2005 så var det några forskare som fick Nobelpriset för att de upptäckte att det är inte stress som ger magsår. Det är en bakterie som heter Helicobacter pylori. Men återigen, tror ni någon om 50 år verkligen kommer förstå det? Nej. Och jag är övertygad om att om 50 år kommer folk fortfarande tro att förkylning och köld har med varandra att göra. Eller vad tror ni? Situationen har blivit faktaimmun. Du kan komma med hur mycket fakta du vill. People don't give a fuck. Ursäkta, klar engelska. Det fanns en jätteduktig vetenskapsman, astronom som heter Carl Sagan. Han brukade säga så här: you cannot convince a believer with evidence, because belief is not based on evidence. It's based on the profound need to. Ett annat kul uttryck är: åsikter är som spikar. Lätta att slå i, svåra att dra ur. Väldigt, väldigt mycket psykologisk forskning har visat att när vi på något vis upplever att vår världsbild är hotad, när vi upplever, men ta som det här förkylningsexemplet. Jag har varit med om många gånger att folk börjar nästan tugga fradga och stirra på mig och säga, ja men min morsa, hon blev jätteförkyld, hur förklarar du det? Jävla besserwisser. Alltså, det väcker starka känslor. Och vi kallar det för försvarsmekanismen. Det finns en modell av försvarsmekanismen kallad för DABDA. Det är en gammal modell som, det var en psykiatriker som studerade hur folk, om man säger till folk så här att de är döende, hur tar de till sig den informationen? Och det hon menade var att först är det denial,
anger, bargain, depression, acceptance. Och jag har märkt liknande mönster när jag exponerar människor för just obehagliga fakta. Så som till exempel att stress och magsår inte är kopplat till varandra. Alltså jag, ibland har jag fan varit rädd för att åka på stryk alltså när jag har sagt det till folk. Alltså. Och det är nu jag tror vi kan börja närma oss essensen av moralpanik. Vad den än är, så är moralpaniken inte harmlös. Den är farlig. Och människor kan faktiskt bli fruktansvärt skadade när moralpaniken får härja fritt. Exemplen är många, men kanske lite svårdefinierade. Jag tror att ett exempel man kan ta, det är den så kallade allmänläkaren och obducenten. Jag vet inte om ni känner till det så kallade Katrin da Costa-mordet. Det var ett jätteintressant mord i mitten på 80-talet som slutade med att en läkare och en obducent blev ditsatta i ett fullständigt vansinnigt justitiemord. Och den rättegången ballade ur i någon slags konstig jäkla moralcirkus som bland annat gick ut på att man gick igenom vad de här läkaren och obducenten hade för videofilmer hemma. Och eftersom en av dem hade motorsågsmassaken hemma så var ju det ett bevis på att han nog var lite skyldig i alla fall. Det finns en jättebra bok som heter Döden är en man som handlar om den här skandalen. Ett lite modernare exempel tror jag på moralpanik då en människa blir skadad. Det var den så kallade sexrektorn uppe i Luleå. Jag vet inte om ni känner till det. Det var en rektor på en gymnasieskola som hade, jag tror det var en bild på Facebook i bar överkropp på en strand där han spelade volleyboll. Och så hade han likat en grupp som hette Vi som tycker om sex. Då blev han sexrektorn och fick sparken. Så kan man tillägga att han fick upprättelse i arbetsdomstolen. Jag tror han fick 3 miljoner i skadestånd för att han blev avskedad för det där. Men moralpanik, det är inte harmlöst. Det är farliga saker. Var landar vi? Vad kommer vi fram till? Jo, jag brukar sammanställa lite så här. Trodde du att vetenskapliga bevis sätter punkt för grundlösa debatter? Människor granskar objektivt de fakta de har tillgång till och utformar därefter sina åsikter. Människor brukar kunna lägga sina privata önskemål åt sidan för att nyktert resonera i svåra frågor. Människor utmanar sina egna föreställningar för att se om de är ute och cyklar. Är det någon som tror det här? Bra. Glöm det. Det är inte så vi människor fungerar. Inte. Vi kanske har inslag av det ibland och sådär, men vi kommer till det. Det här är en professor i psykiatri, Sten Levander. Han brukar säga så här: förnuftet är ett litet löjligt utskott på personligheten. Här har jag valt ut 3 stycken psykologiska effekter. Det är alltså 3 stycken fenomen som man i olika typer av experiment har kunnat bevisa att vi människor gång på gång har tendens att göra. Det första fenomenet är den så kallade backfire-effekten. Människor som bevisas ha fel i en sakfråga tenderar bara att tro ännu hårdare på sin sak. Ni kanske har upptäckt det någon gång? Dunning-Kruger-effekten. Människor som skattar sin kompetens och intelligens högst är oftast de som är mest korkade. Har ni sett någon sån här idol-audition någon gång? De som är sämst är oftast de som tror de är det shit alltså. Och det är ett fint exempel på Dunning-Kruger. De som är sämst har oftast högst tankar om sig själv. Och sen finns det en annan effekt man kallar för overconfidence bias. Det kan vara så här bara för att illustrera. Försök visualisera en världskarta. Okej? Vilken stad ligger längst norrut från ekvatorn? Rom eller New York City? Ni som tror New York, upp med hand. Okej, ja. Det var några stycken. Och ni som tror Rom, upp med hand. Det var mindre, det var mycket mindre händer. Okej. Ni som trodde New York, hur säkra är ni på det? Ja, men då har du bara gissat. Då har du egentligen ingen... Då har du bara stinglansland i princip. Men okej, du är 50-50. Är det någon som är lite säkrare på sin sak? 70-30?
Har jag mer än 70? Ja. Det man har upptäckt när man gör det experimentet är så här. Att de som är 100% säkra, de är ofta mer fel. Den bästa konfidensnivån du kan ligga på är 90. De som är 90% säkra på sin sak har ofta mycket mer rätt än de som är 100% säkra på sin sak. Vill ni gissa, vet du vilken stad det är som ligger mest norrut? Rom. Så det kallas för overconfidence bias. Så det här är tre effekter som bevisar att människan är vad man kallar för en kognitiv krympling. Vi tror att vi är så jäkla smarta. Vi tror vi är så jäkla förnuftiga. Vi tror vi är så jäkla logiska. Och det är vi inte. Och det har kognitiv psykologi kunnat bevisa i nästan 100 år. Experiment efter experiment efter experiment bevisar det. Vi gör hela tiden små roliga felslut när vi försöker komma fram till logiska svar och lösningar och beslut. Vi gör mentala genvägar. Och det kan väldigt, väldigt, väldigt ofta göra att vi går väldigt, väldigt fel. En annan sån här kul grej, det är den så kallade above average-effekten. Vi tar så här. Hur många här inne, om ni får bedöma er själva, anser att ni har en intelligens som är långt under genomsnittet, upp med hand? Det var en som ville förnedra sig själv. Hur många här inne anser att ni har en intelligens som är lite under genomsnittet? Och någon hand till. Okej, hur många har anser att ni har en intelligens som är genomsnittet? Hur många har anser att ni har en intelligens som är över genomsnittet? Ah, nu åker händerna upp. Det är vad genomsnittet är. Jättebra fråga, jättebra inlägg. Det man generellt märker så att när man tar stora mängder människor och frågar om hur snygg tycker du att du är, hur smart tycker du att du är, hur duktig är du på att köra bil, vad den är, så upptäcker man att människors självskattning ligger alltid above average. Och det är inte statistiskt möjligt. Alla kan inte gå runt och vara lite bättre än alla andra. Utan det måste ju finnas en mitt. Och det här kallar man för above average-effekten. Ja, jag är ju inte smartast i världen. Men jag är ju lite smartare än de flesta. Och det här har man även mätt upp i moraliska frågor. Man frågar folk, hur god är du? Hur generös är du? Hur solidarisk är du? Hur lojal är du? Ja, jag är ju inte Guds bästa barn. Men jag är ju lite bättre människa än de flesta. Det kallas för holier than you-syndromet. En annan grej som också vi ska ta med i den här beräkningen, det är rädsla. För vi pratar om moralpanik. Och det går att säga mycket om rädsla. Men basically kan man konstatera så här att när vi blir rädda, då blir vi riktigt korkade. Ett exempel på det här var ett studie. Man tog människor som skulle ut och resa. Och när de sitter och väntar på planet så erbjuder man dem att köpa en försäkring. En väldigt, väldigt billig försäkring. Och man säger till dem, den här försäkringen täcker allt. Och då säger de flesta, nej tack, det är bra. Sen tar man en motsvarande grupp, ungefär samma människor. Och då säger man, det här är en försäkring mot terroristattentat. Ja, då jäklar vill folk ha den. Lägger du in det där sexiga ordet terrorist, ja, då jäklar vill folk köpa grejer. Men en försäkring som täcker allt, det är inte intressant. Och det var till och med så att terroristförsäkringen var dyrare än den allmängiltiga försäkringen. Men folk vill köpa terroristförsäkringen. Det finns en forskare som heter Sandman som kallar det för the dread factor. Så fort vi lägger in de här sexiga orden, dödsknark, terrorist, då blir vi rädda, då stänger vissa delar av hjärnan ner sig, vi blir inte så mycket intelligentare. Men om vi nu är så här korkade, men nu har jag stått där och snackat skit om mänskligheten ett länge, om vi är så här jäkla korkade, hur kommer det sig att vi kan till exempel bygga en sån fantastisk sak som Hubble-teleskopet? Vi utplånar sjukdomar, vi bygger ett internet. Alltså ni förstår alla fantastiska saker vi gör. Och det är det här som jag tycker verkligen gör, så att säga, gör vår art riktigt intressant. Problemet är inte nödvändigtvis vår dumhet, utan okunskapen om vår dumhet. Vi kan ta oss i kragen och åstadkomma fantastiska saker, men det kräver lite arbete. När jag säger moral, det är det sånt här vi ofta tänker på.
Det är nästan som om ordet kärring automatiskt kommer efter ordet moral. Man säger moral och då tänker man direkt på så här, jaha, glädjedödare, puritanister, lutheraner. De där som förstör allting kul. Och jag tycker det är jätteintressant. Hur kommer det sig att moral har de här konnotationerna? Vi associerar till sånt här. När moral kanske ändå är en av de intressantaste saker som ändå finns i vårt psyke. Och det är lite det jag vill försöka göra nu. Jag vill titta lite vetenskapligt på det här. Vad är moral? Vad kan vi förstå av det? Det fanns en psykolog som heter Lawrence Kohlberg. Han var en av de första som studerade moral ordentligt. En av hans elever sa så här: "If you don't study human morality, you're missing one of the most important ingredients in human behavior. Like trying to study dogs, but not studying a sense of smell. Or studying birds, and not studying their ability to fly." Jag vet inte hur ofta ni tänker på det, men jag reflekterar ganska ofta över det. Jag tror till och med det är så att det finns så mycket moralmekanismer i oss som finns att vi tar dem för givet. Så vi tänker inte ens på att tänka på det. Det finns en annan forskare som heter Joshua Green. Han säger så här: "My goal as a scientist is to reveal our moral thinking for what it is. A complex hodgepodge of emotional responses and rational constructions. Shaped by both genetic and cultural influences that do some things well and other things extremely poorly." Och det är det jag tänkte göra nu. Jag ska visa lite hur kommer det sig att Joshua Green kommer fram till det här? Och vad menar han med att vår moral ibland fungerar extremely poorly? Om vi tar moralbegreppet, lite grovt kan man dela upp i två avdelningar. Man kan prata om moralen såsom till innehåll. Och man kan prata om moralen såsom struktur. Vi börjar lite med innehåll, okej? Studerar man världens olika kulturer, Sverige, Nya Guinea, USA, Brasilien, så upptäcker man att alla världens kulturer är trots sina olikheter överens om väldigt, väldigt mycket. Visst, det finns skillnader. Det finns till exempel kulturer som anser att pedofili är okej. Men tittar du på hela planeten så upptäcker du faktiskt att de flesta länder i världen är förvånansvärt överens om väldigt mycket. De flesta kulturer i världen är överens om att mord är inte okej. Exempelvis. Varför? Någon teori kanske? Man vill inte dö själv. Precis. Och då kommer man in på sådana som struktur. Alltså, what goes for me goes for you och sådana saker. Och vi ska komma till den biten. Eye for an eye, lex talionis, jättebra. Tittar man på så kallade moraltrender så ser man till exempel här lite statistik för, till exempel tar du slaveriet. Slaveri anses idag i de flesta kulturer vara djupt omoraliskt. Men det är en process som har tagit några hundra år för mänskligheten att anse. För några hundra år sedan så var slaveri fullständigt moraliskt okej för de flesta. Kriminaliseringen av homosexualitet. Det är fler och fler och fler länder och kulturer som anser att homosexualitet är okej. Så tittar man under 1800- och 1900-talet så ser man att alla världens kulturer, framförallt i moral, har en tendens att homogeniseras. De börjar sakta dra åt samma håll. Här är så kallade litteraturanalyser. Google Books har gjort några jättestora analyser och upptäckt att tittar man på litteraturen på sig 1945, alltså ord som djurens rätt, det fanns liksom inte i litteraturen på 50-talet. Men alltså begreppet att djur har rättigheter och inte ska liksom behöva torteras till döds, det är någonting som började i alla fall i böckerna synas på 70-talet.
Så att det, man pratar om en rättighetsrevolution. Studerar man världens olika svordomar så hittar man återkommande och intressanta mönster. Av svordomar kan vi lära oss ett och annat om människors psykologi. Svordomars innehåll. Döden. Sexualitet. Kroppsvätskor. Oönskad tillhörighet. Det övernaturliga. Hur många här inne som brukar svära? Hur många här inne som svär dagligen? Är det någonsin så att ni pausar och tänker, varför använder jag just de här orden när jag svär? Okej, det var en. Svordomar är intressanta. Kan man ta lite kul sån här, bara lite myt. Ordet fuck. Det finns en liten historia som säger att ordet fuck, det är egentligen en gammal akronym från 1600-talet. Att det var så att, alltså F-U-C-K, det står för fornicate under command of the king. Det innebär alltså att kungen gav ett par tillstånd. Go and fornicate under command of the king. Men det är inte sant, det är skitsnack, det är fullständigt påhitt. Egentligen så ordet fuck kommer från fornordiskans thok, som betyder att stöta. Så nu vet ni det. Nåväl, man gjorde ett ganska kul experiment när det gäller svordomar. Man gjorde så här, man tog människor och så gav man dem en balja med iskallt vatten. Och så fick de stoppa ner armen i det iskalla vattnet och försöka hålla den så länge som möjligt i det iskalla vattnet. Och de fick, första gången de gjorde det, de fick bara skrika neutral. De fick bara vråla flaggstång och skiftnyckel och liksom så här, alltså, ja, precis. Och sen fick de göra om det med andra handen. Men nu fick de vråla de där riktigt härliga orden. Och då upptäckte man så här att när de inte svor, då klarade de ungefär 80 sekunder i iskallt vatten. Men när de svor så klarade de 120 sekunder i iskallt vatten. Så svordomar verkar så ha en smärtlindrande effekt i oss. Och det kanske är förklaringen till varför man börjar vråla och skrika när man råkar sparka i dörrkarmen eller vad man nu råkar göra. Men den här gruppen, det var människor som inte brukade svära. Sen gjorde man om det experimentet med människor som brukade svära väldigt mycket. Och då upptäckte man att när människor som brukar svära inte fick göra det, då klarade de bara ungefär 50 sekunder i iskallt vatten. Men när de fick svära så klarade de bara 70 sekunder i iskallt vatten. Så den här smärtlindrande effekten av svordomar, den verkar liksom gå en slags inflation i den. Svär väldigt mycket så tappar svordomarna sin smärtlindrande effekt. Eventuellt. Det kan vara andra förklaringar innan. Det kan mycket vara tvärtom. Det kan vara så att människor som har en hög smärttröskel har mindre behov av att svära, så därför gör de inte. Men det händer någonting väldigt intressant i våra hjärnor när vi svär. Man pratar om automatisk processen. Man säger det så här, tänk inte på en svart katt. Ja. Okej? Okay? Tänk inte på en mamma som suger en. Just det. Jag behöver inte ens säga det, men alla tänkte det ändå. Och det är så att säga makten i språket och framförallt makten i svordomar. Därför att det kan vara automatiskt processande. Och jag vill ha er hjälp nu. Det här är ett väldigt, väldigt klassiskt, ett av världens mest researchade psykologiska experiment. Det kallas Stroop-testet, okej? Okay? Jag vill att ni hjälper mig. Det kommer ploppa upp ett ord här. Jag vill inte att ni läser. Men jag vill att ni alla högt, gärna i kör, säger, vad är det för färg på bokstäverna? Vad är det för färg på bläcket? Är ni med? Bra, fortsätt. Bra. En gång till, är ni med? Samma sak. Vi ska inte läsa, vi ska säga färgen. Vi ska säga färgen, är ni med? Fuck. Grön, blå, röd, grön, blå,
Ja. Det här visar ju, alltså, det är svårt. När man gör det här så händer att folk börjar hojta ur sig könsord. Vi ska fokusera lite på ett av mina favoritord. Bajs. Alltså, många svordomar har att göra med kroppsvätskor. Det förstår vi ju ganska fort. Det är mycket piss och skit. Men om vi tar till exempel en kroppsvätska som saliv eller galla. Jag har då aldrig hört någon som svär: du ska äta min galla. Eller, alltså, what's up with poo? Vad är det med bajs? Jo, man gjorde ganska kul experiment. Det var tre stycken forskare som gjorde så här. Att de tog blöjor. Riktiga blöjor som... Hallå, hörs jag? Man tog så riktiga blöjor som bebisar hade använt. Och så tog man mammor. Och så var det så att en av de här blöjorna kom från deras egen bebis. Men mamma visste inte vilken. Och sen fick mammorna gå och sniffa på de här... Det är vetenskap det här. Rynka inte på näsan att vetenskapen. De fick lukta på det här. Och då upptäckte man så här att mammorna kunde alltid plocka ut en blöja som luktade lite bättre än de andra. Alltså en blöja som inte luktade lika illa. De fick alltså skatta hur illa blöjorna luktade på skalan. Det var alltid en blöja som fick ett lägre värde. Nämligen deras egen unges blöja. Så det finns alltså en genetisk disposition som säger dig att din egen unges skit luktar lite bättre än andra ungars skit. Och det finns förmodligen av väldigt enkla evolutionära anledningar. Om mamma tycker att ditt bajs inte luktar så illa så har du lite bättre chanser att överleva. Men om mamma tycker ditt bajs luktar för jävligt, då är dina chanser att få bra vård mycket sämre. Alltså risken att du dör mycket större. Så att evolutionen har gjort att nästan alla människor finner vissa saker motbjudande. Bajs. Och andra saker tilltalande. Choklad. Människor som finner förruttnelse tilltalande löper en mycket större risk att drabbas av sjukdomar och parasiter. Vår disposition för att avsky bajs har gjort att mycket av vår moral kretsar kring renlighet. Så här är förmodligen alltså en biologisk förklaring till varför renlighet anses vara moraliskt eller förknippas med så att säga moral. Det här var något geni i Umeå. Smetade bajs på grannens tvätt. Han hade även postfacket i trappuppgången utsattes för samma utsmyckning. Om vi leker med tanken tvärt att vi är från planeten Saturnus och vi kommer till jorden på besök och vi förstår den här väldigt roliga rasen Homo sapiens sapiens. Och så ser vi en sån här grej. Alltså, ett sånt här beteende är fullständigt halvt obegripligt om man inte är människa. Men är man människa så är det ju ganska självklart att det här är den största skymfen du kan göra. Så att, ja, man måste ibland försöka så att säga glömma bort sin mänsklighet och bara försöka förstå vad är det vi håller på med. What's the big deal with poo? Det var lite om moralens innehåll. Vi kan bara titta lite på moralens struktur också. Ett exempel på det här, det är språkforskaren och filosofen Noam Chomsky. Han säger så här: om Nürnberg-rättegångarna, ni vet alltså rättegången efter andra världskriget då man straffade nazisterna för krigsbrott. Om Nürnberg-rättegångarna hade hållits idag hade alla USAs presidenter varit hängda. Vad menar han med det? Jo, han menar så här att de brott som nazister blev dömda för har även amerikanerna själva begått. Med andra ord, de är alltså inte konsekventa i den moral de förespråkar. Och där kan man kan gräva jättemycket historiska exempel på det här och vi behöver inte göra det till en lång politisk historisk utlägg, men det är ett väldigt intressant exempel att det kanske inte är så mycket en fråga om vad du har för moral utan det är en fråga om du är konsekvent i din moral. Jag ska berätta en historia för er, snabb historia, och så får ni ta ställning till det här. Okej? Vi har två stycken syskon, Julie och Mark, och de är ute på semester. De övernattar en kväll i en stuga någonstans i Europa.
Helt avskilt, inte en person i närheten. De tycker väldigt mycket om varann. Bröder och syster. Så de bestämmer sig för att ha sex med varann. Julie käkar p-piller, men Mark tänker att för säkerhets skull så använder vi en kondom också. Och de lovar varandra att de ska bara göra det en gång. De ska aldrig göra om det. De ska aldrig prata om det eller säga det till någon. Det kommer bara ske en kväll ute i skogen. Ingen kommer någonsin veta. Är det ok? Är det någon som tycker om jag fel? Ja, de tycker det är okej att syskon ligger med varandra, säger han. Ja, det är ju en bror och en syrra. Förlåt, det är det någon som tycker inte är särskilt okej? Någon kanske tänker så här, ja det är väl okej, men... Och så är det en liten obehaglig känsla i magen man inte kan skaka av sig. Ja. Ta till exempel. Det är en man som varje söndag går och köper sig en djupfryst kyckling. Han kommer hem, han tinar den, han tillagar den och han äter upp den. Men en dag så bestämmer han sig för sex med kycklingen innan han tillagar den. Är det okej? Fråga, kan jag bjuda på den kycklingen? Nej, han äter själv. Är det okej att ha sex med döda djur? Det här är familjen Andersson. En lycklig, trevlig, glad familj, bor i ett svenskt radhusområde. De har en hund de tycker jättemycket om. Och tyvärr en hemsk dag så blir den här hunden överkörd och dör. Så familjen bestämmer sig för att de ska ta och äta upp hunden. De tillagar och käkar upp den. Är det okej? Ja. Det är okej att käka upp familjehunden om det går att dö. Är det någon som tycker inte är okej att käka upp familjens hund? Ja, varför är det så hemskt då? För det är äckligt. Det är inte äckligt att käka sig kor och grisar och höns och... Ja, precis. Ja. Stora delar av världen äter hund och tycker det är fantastiskt gott. Hur många av oss uppfostrar du? Jag vet inte. Ni ser, det finns inga enkla svar på det här. Och det är så här att det är en psykolog som heter Haidt som har utvecklat de här just för att de här scenarierna är bara till för att man ska uppleva det man kallar för moral dumbfoundedness. Om man fortsätter pusha folk och fråga dem, varför är det fel att syskon har sex med varandra? Varför är det fel att ha sex med döda djur? Varför är det fel att äta upp familjens hund? Då kommer människor till det här tillståndet. Ja! Det är bara fel! Håll käften! Jag vet inte varför det är fel, men jag vet att det är fel. Jag känner det på mig. Och det är nu man börjar... För jag pratar mycket om att våran så kallade logik är inte särskilt logisk. Våran så kallade moral är inte särskilt logisk den heller. Vi vill väldigt gärna tro att våran moral är väl genomtänkt, analyserad, ja, mina åsikter är väl genomtänkta, faktabaserade. Men när vi ska förklara varför det inte är okej att ha sex med döda djur, därför. Det finns en psykolog som heter Tetlock som har forskat på det här, kallar det för sacred values. Att det finns alltså frågor som är förbjudna att fråga. Och bara det att du frågar dem diskvalificerar dig. Om jag på fullaste allvar måste fråga någon, varför är det inte okej att ha sex med en död kyckling? Alltså, folk kommer titta på mig och säga, herre jösses, om du ens måste fråga så är du körd. Ni vet, jazzmusiken Louis Armstrong. Det var en journalist som sprang fram till honom en gång och sa, vad är jazz? What is jazz? Och Louis svarade, if you gotta ask, you ain't never gonna know. Och väldigt mycket den attityden har vi när det kommer till moral. Vi förväntar oss att, men det är klart som fan, du förstår att det inte är okej att ha sex med en död kyckling.
Och om du ens måste fråga det, så har du bevisat att du är en omoralisk, hemsk människa. Det här är ett kul psykologiskt experiment som jag gjorde på 60-talet. Jag vill bara göra en liten brasklapp här. Det är inte alls meningen att det ska vara något politiskt inlägg i Israel-Palestina-debatten. Nu bara råkar det här vara ett experiment som har med det att göra. Så då har jag covered my ass här. Det var en forskare som tog israeliska skolbarn, flera tusentals, och så läste han upp en saga för dem om kung David och hur kung David i Jerusalem gjorde en massa hemska saker. Alltså krig, ja ni kan allmänt bara, det var krig och det var hemskt och kung David var tvungen att göra hemska saker. Så de slaktade folk och de drog ut i fält och de dödade kvinnor och barn och bla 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 bla. Höll på sådär. Och så frågar man de här barnen, do you approve? Är det okej av kung David att göra så här? Är det okej av kung Davids armé att anfalla byar och bränna åkrar och allt vad det nu var? Och då svarar 66% att jo, I approve. Situationen var som den var. Nöden har ingen lag. Det är faktiskt okej att slå ihjäl folk på det här sättet. 8% säger nja, partial approval. Och 26% säger nej, så här får man inte bete sig. Det här är inte okej. Sen tog man en kontrollgrupp, motsvarande barn, 100 barn tror jag det var, samma ålder, samma socialgrupp. Och så läste man exakt samma saga, exakt samma handling, men du byter ut kung David mot general Lin, någon kinesisk general på 1600-talet, jag vet inte, någonting. Så att helt plötsligt är det en kinesisk saga. Då säger 7% att jo, det här är okej. 18% säger och 75% slår näven i bordet och säger nej, så här får man inte göra. Och det här är ett ganska kul experiment som visar att om det är någon moral vi är väldigt duktiga på, så är det dubbelmoralen. Den ligger oss varmt om hjärtat. Och vi är ibland inte ens medvetna om att vi använder den. Tänk, lek med det här scenariot. Av någon jättekonstig anledning så hamnar du bredvid en pågräns och du har tillgång till en switch, en spårväxlare. Och så leker vi med tanken att det finns ett SJ-tåg som faktiskt rullar. Jag vet att det är ett väldigt svårt tankeexperiment här, men lek med det. Och på rälsen framför det här tåget så ligger det 5 människor fastspända och de kommer bli köttfärs. Men du kan dra i den där spaken så att tåget byter spår. Men på det spåret så ligger det en människa. Hur många här inne skulle dra i spaken upp med en hand? Det är nästan alla. Bra. Nu tänker ni så här istället. Du står på en bro över en tågräls. Och det här magiska SJ-loket som faktiskt rullar finns här. Och så ligger 5 stackare på det här spåret. Men det står en tjock person och stirrar ner på rälsen över räcket. Och om du ger den här mannen en duktig knuff i ryggen, så kommer han ramla ner på spåret och ta hela smällen och kommer rädda 5 personers liv. Hur många skulle knuffa ner tjockisen upp med hand? 1, 2, 3, 4, 5. Kan någon ta och förklara för mig vad det är för skillnad på de här två? Förlåt? Precis. Här är det en liten mekanik mellan. Det finns som en barriär. Man blir en slags andra ledets agent. Här är man den första ledets agent på något vis. Alltså, ska man vara lite krass, det är ingen skillnad. Men det känns så. Jag berättade för om Joshua Green. Han och en kollega som heter Bill Paxton, de gjorde experiment med det här, där de filmade hur hjärnan arbetar. Så människor fick ta ställning till de här scenarierna samtidigt som man filmade vilka delar av deras hjärnor som aktiveras i så kallad fMRI. Det man upptäckte var att beroende på om det är det här eller det här scenariot, så är det helt olika delar i hjärnan som jobbar. Och det är det intressanta, för att i någon slags teknisk abstrakt märkes är det ingen skillnad. Men för våra hjärnor så är det dag och natt. Det är helt olika delar av hjärnan som arbetar beroende på hur det här scenariot presenteras. Så som ni märker, det här är... Det finns inga lätta svar på det här. Det finns inga lätta lösningar. Och som Joshua Green sa, moralen är en hodgepodge. Det är en smältdeg av kultur, genetik. Och ibland fungerar den jättebra,
och ibland fungerar den fruktansvärt dåligt. Men jag har kommit fram till några små saker av allt det här för att försöka sammanfatta så att säga min poäng med det här. Vår moral är lika oförnuftig som vårt så kallade förnuft. Vi måste skrota våran idealiserade självbild om vi ska förstå oss själva. Vi har alla en moralisk akilleshäl som kan utlösa en irrationell reaktion. Men vi anser att vår reaktion är högst rationell. Med kunskap om våran irrationella natur kan vi tygla våran moralpanik. Och då kan vi uppföra oss lite bättre än föregående generationen. Att förstå och tygla sin moralpanik är något av det mest moraliska man kan göra. Tack för mig.